Sverige har världens högsta marginalskatt på arbetsinkomster. Vi anser att det ska löna sig att arbeta och studera. Och då kan vi inte straffbeskatta den som vill studera, starta eget företag eller den som bara vill arbeta lite extra. Idag ligger marginalskatterna i Sverige som mest på 59%. Och vänsterplocket, de vill höja det här ytterligare. Det tycker jag är ett totalt feltänkande. Folkpartiet står för att ingen ska behöva betala mer än hälften av en löneökning i skatt. Din röst i höstens val är en röst för hur framtiden ska se ut. Valet är ditt.